honom. Rask. Den Oden, Rask igen. Stefanidis, Den Oden. Den Oden igen och Makondele. Den Oden. Mapupa. Oj, den är på väg in! Vi satt så bra här. Det var på väg mot krysset, kan jag lova er. Men det är underhållning. Så kan man säga. Och är man djurvårdare så njuter man nog ordentligt. Och gillar man svensk fotboll så njuter man nog också ordentligt. Är man däremot... Mapupa med ett härligt inkast. Inlägg. Ny möjlighet, nicken strax utanför. Långt inkast har vi hört från kommentatorer många gånger. Här ett nytt begrepp, högt inkast. Tobias Hussein slår frisparken. Den är bra slagen. Och det är mål! Ja, ni hör säkert Djurgårdsklacken. Det är Mapupa som dyker upp där på bortre stolpen. Och det är utjämnat för Djurgården. Mapupa kommer fram perfekt och sätter dit skallen. 1-1 i 50:e minuten. Djurgårdspressen gav resultat mitt i halvleken. Ngabo Mapupa skallade in 1-0 i den 21:a minuten. Kolla den pricksäkra hörnsparken från Stefan Re. Det var ett väl respektfullt landskap. Dahlén, ett inlägg så småningom fram till Yannick Mapupa som inte tvekar upp i nedtaket, och det är 1-1 kvitterat i 31:a minuten. En halvtimme in i matchen, alltså ett mål var, och alla trodde på en jämn spännande tillställning, och så här långt fördel Gävle spelmässigt. Stryker ribban. Andra halvleken så börjar faktiskt Gävle komma in i det här mer och mer. Yannick Mapupa har inte gjort mål på hela säsongen, och det kom ju väldigt lämpligt. I den 49:e minuten efter samspel med Alexander Gant så kan han trycka in kvitteringen och Daniel Westlin. Men de fortsatte att trumma på och trycka ner Elfsborg mer och mer. Westlin in till Mapupa. Mapupa hittar nätmaskerna igen och det är 2-1 till gästande Gävle. Och det är tyst på Borås Arena, ett chockat Elfsborg, och Antekovic är riktigt irriterad på försvarsspelet, men anfallet är väldigt vackert. Ska sägas att Gävle har vunnit. Om du kom hem igår kväll, torsdag kväll till Sverige igen och har gjort ett träningspass nu med Gävle, och imorgon är det ny match mot Kalmar på bortaplan. Kanske kan bli något mer mål för din del också? Ja, inshallah. Om Gud vill att jag kommer. Ja, jag vill att det blir mer och mer, att jag gör mycket mål och som ny och bra form, att jag vill att visa alla mina talang och prestera bra. Så. Poäng, men med 13 minuter kvar fick Gävle utdelning. Kalmar får inte bort bollen och den hamnar till slut hos Yannick Mapupa som via stolpen prickar in kvitteringen. Gävle gjorde en riktigt bra match och utdelningen kom till slut via Mapupas 1-1 mål. Dåligt av Kalmar försvaret att inte få bort bollen.